För enkla uttrycken, då har vi har x utanför parentesen, så vi multiplicerar in den först. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 3x, så 3 med 3x. Och sen, vi adderar den så får vi 0, med 3x minus 3x, då så har vi bara kvar x upphöjt till 2. Och tar vi b, vi har i utanför parentesen, vi måste multiplicera in den också. Och 2 i har ingenting att göra med de som är i parentesen då. Så har vi 5i, addera med i upphöjt till 2. Så har vi 7i, addera med i upphöjt till 2. Vi fortsätter c, samma här också. Vi måste multiplicera in x, så har vi x upphöjt till 2. Så 3x, addera 4x. Så har vi x upphöjt till 2. Negativ 3x, addera 4x är ju positiv 1x. D, då multiplicerar vi in i då. Så har vi 2 addera med 6i. Subtraher med i upphöjt till 2. Det är ju negativ. Då har vi... Då behöver vi inte göra mer där.